Thomas, vilken underlig match det här blev. Ja, det tycker jag också. En 4-4 match var ett... Ja, jag måste normalt så vänta prata om domaren, men den här gången så måste vi uppskatta de svenska superettadomaren vi har. Det här, det var något av det sjukaste jag varit med om. De får två straff som inte är där, och på det tredje mål så tror jag linjevogtaren han blæser for offside, men han ser, ja, jeg ved ikke hvad han ser, så tager han det ned igen. Og så får de gjort tre mål. Men det var en mental test, og vi fik gjort fire mål, og vi fik trænet bro. Det var ikke en match, tykker jeg, på det sæt. Det var lidt kunstigt det her, men vi får gjort fire mål, og får jobbet videre i matchformen. Ja, de har ju inte speciellt många fler chanser än det gör de i mål på faktiskt. Vi har ganska bra kontroll där bak, känns det som. Ja, det tycker jag också. Jag tycker vi får också bättre kontroll i andra halvlek. Vi kör lite tuffare upp och pressar med höger, och vår press blir bättre. Och det är också det mål som Pablo gör. Det är vårt som Mimi, han pressar högt samt med resten av laget. Så jag tycker vi har bra koll på dem. Men man blir lite mentalt frustrerad över en dommer som ger tre mål bort. Det här är en match vi ska ha ett clean sheet på, och det blir man lite förbannad av. Väldigt hård plan, det märks ju alla studsarna. Man ser på er att ni tvekar, var ska bollen gå nu någonstans? Ja, men det är också en intressant plan. Någon gång så är den våt, och andra gång så är den jättetuff. Så den studsar mycket. Men igen, alltså, det kan också hända i en match i Superettan. Ja, inte minst i Superettan. Alltså vi måste ta det här som en test, och det är det också här på försäsongen. Så vi har haft en inte så bra dommer och kanske inte en så bra plan, så nu vet vi hur det känns. Mm. Och du spelar 90 minuter, det känns okej? Okay. Ja, det tycker jag. Det är såklart några ting som ska bli bättre, men jag tycker att timing är värd att bli bättre och bättre. Och vi förstår bättre att pressa högt och dirigera de andra till ett högt press. Så jo, jag är nöjd. Var det väldigt varmt eller att spela? Det känns som att kanske att tempot mattades lite? Ja, i början där tycker jag faktiskt det var varmt. Till slut där tror jag att man blir lite frustrerad, och jag blev trött själv till slut. Jag tycker att vi har tränat bra de sista dagarna, så jag blev trött till slut. Men det är kun bra, det är till de sista matcherna. Och du var kapten idag igen, känns bra? Jo, men jag gillar att ta ansvar, jag gillar att prata, om jag är kapten eller inte, så gillar jag att dirigera och få motivera min lagkompisar. Och så det, ja, det gillar jag, det är klart. Det är en stolthet att vara kapten i Hammarby, så det är klart, det bär jag med glädje.